hej på er. Och som ni ser är jag ute på en liten tur med voven. Och vi har styrt vår kosa ner till den lilla sjön. Och det är lite mildare idag för det har varit ganska kyligt en tid. Denna gråa novemberdag. Och jag har gjort så att jag har gått upp en bit i skogen för det var lite blåsigt nere vid stranden. Det är lite lugnare här. Ute i bushen. Ja, till saken. Vintertält. Och det här är ett projekt som jag har kommit en god bit på väg med, kan jag säga. Och det handlar om ett lite större tält. Ett lite mer avancerat bygge, det kan jag säga. Och här använder jag mig av 2 stycken pressändningar. Och det handlar om flera sektioner som jag har skurit ut från de här pressändningarna. Och som jag har ställt i ordning. Sen ska jag foga ihop dessa till ett fungerande tält, helt enkelt. Och som sagt, det handlar om ett vintertält och det innebär ju att det krävs ju lite yta på grejerna. Och inte minst en ganska ansenlig takhöjd också. För det är meningen att jag ska kunna hysa en kamin in i tältet. Så då krävs det ju att det är lite storlek på grejerna, såklart. Och det är så att jag har sammanställt ett collage under den här byggprocessen. Och här kan man få se hur jag har gått tillväga när jag bygger tältet. Och vad jag använder för olika material och sådär. Och det här collaget, det ska ju inte ses som en fullfjädrad byggbeskrivning av tältet. Utan det ger ju en liten djupare inblick i hur jag har gått tillväga. Och vad jag använder för olika material och prylar. Så jag tänkte att ni ska få ta del av det och få en liten djupare inblick i det hela, som jag sa. Då kör vi.
Ja, det var så långt jag har kommit med tältet. Och jag räknar med att bli klar med tältet om ungefär 2 veckor. För det är en hel del kvar på det ska sägas. Men jag har kommit en god bit på väg i alla fall. Och det är väl några saker jag måste anskaffa också. Bland annat lite mer tejp och lite små grejer och så. Som jag hamnar lite kort med så att säga. Och som jag tidigare var inne på, det är ju ett ganska rejält tält det här. Jag ska även köra med min kamin och det blir den norska tältkaminen. Den här modifierade kaminen. Jag ska köra tältet. Men den är ju väldigt trevlig, det kan jag säga. Jag kommer även sörja för att det blir ett integrerat stovejack i tältet. Såklart. Jag kommer inte spara på någonting, det kan jag lova. Jag tror det här kan bli trevligt. Och för att gå in lite grann på storleken på tältet. Själva ytan, den landar på ungefär 6,5 kvadratmeter. Så det är 2,5 meter brett och 2,70 långt ungefär. Och höjden ligger på 1,98 har jag räknat ut. Ja, det är ett ganska rejält tält i alla fall. Beaktat att det är jag och vovven som kommer vara i tältet då. Och jag kommer ställa ordning så att det blir riktigt mysigt. Det kan jag lova. Och när det här går av stapeln, ja, där är jag lite ett med vindarna. För här är jag beroende av väder och vind såklart. För en förutsättning för det här projektet, det är att det kommer en del snö på marken såklart. För jag är helt beroende av min pulka när jag ska ta mig ut i markerna. Och det här handlar ju givetvis om ett helt fältdygn ute i skogen. Så jag tror att det kan bli trevligt. Så jag hoppas att ni är med mig då, verkligen. När det här bär iväg. Ja, så det kan bli kul det tror jag. Och med det, ett stort tack till er för att ni tog del av den här filmen. Jag vill även sända ett särskilt tack till er som har stöttat kanalen. Och stötta kanalen, det kan man göra genom Swish. Och det hittar man under klippet. Och det möjliggör för mig att kunna utveckla kanalen. Och även hålla en god nivå på det hela så att säga. Än en gång tack för det. Och som sagt, nästa anhalt här på kanalen. Då blir det vintertältet och ute i bushen. Så jag hoppas givetvis att ni är med mig då. Än en gång tack och på återseende. Happiness, more or less, it's just a change in me, something in my liberty. On my mind. Happiness coming and going. I watch you look at me, watch my fever growing. I know just where I am. But how many corners do I have to turn? How many times do I have to learn? All the love I have is in my mind. But I'm a lucky man with fire in my hands. Happiness, something in my own place. I'm steady, naked, smiling, I feel no disgrace with who I am. Happiness coming and going. I watch you look at me, watch my fever growing. I know just who I am. And how many corners do I have to turn? How many times do I
I hope you